För en månad sedan ungefär så gick vi de fyra rikstidningarna i Stockholm ihop i en kampanj för Dawit Isaak. Nu står vi här och ska uppvakta Eritreas särskilda affär och har 209 000 namn med oss. Det vittnar om ett otroligt engagemang i frågan. Vår förhoppning är och vårt budskap är egentligen två saker. Dels naturligtvis frige Dawit, men också att budskapet från oss och våra läsare nu tas till regimen i Eritrea. Det hoppas jag få ett löfte om. För om det är någonting som vi har saknat under de här många åren så är det hur Eritrea ser på fallet. Man har gett korta kommentarer, men vi vill väldigt gärna få ytterligare en förklaring till varför han inte ens har fått chansen att få pröva sin sak inför rätta. Excuse me. Yes, we are representatives from the press bring to have a meeting with your Sharjeda affair. Det är bara vi som får komma in. Ja. Eritreas Sharjeda affär bekräftade för oss att han känner Dawit Isaak, att han har träffat honom i Sverige och i Eritrea. Han ville inte ge några svar på hur Dawit Isaak mår idag. Han ville inte svara på frågan om när man kommer att hålla fria val i Eritrea. Men han bekräftade också att hans ambassad har rapporterat om den här kampanjen hem till regimen i Asmara vid ett flertal tillfällen. Och han garanterade att den namninsamling med över 200 000 underskrifter som vi överlämnade kommer att skickas hem till regimen. 200 000 namn blir en ganska tjock bunt papper. Den kommer landa med en duns i Asmara. Vi hoppas att man kommer att lyssna på den dunsen. Som en eritrean, som ni har pratat om eritreaner som finns i fängelse. Tack. En stor tack från eritrean folket också. Tack så mycket. Vi ska fortsätta rapportera. Ja, tack så mycket. Tack för hjälpen.